ÖFK fortsätter att värva ungt och nu har ÖFK värvat Nebio Perry. Välkommen till Östersund. Tack så mycket. Berätta lite grann, vem är du? Jag är född i USA, New York. Flyttade till Sverige när jag var 7. Började spela fotboll när jag var 10 i Vasalund. Spelade där i 2 år. Bytte sedan till AIK. Spelade AIK ett tag. Flyttade till Tyskland när jag var 18. Fick ont om speltid där, så blev utlånad till Trelleborg. Och nu är jag här. Ja. Hur kom du i kontakt med Östersund då? Ja, det var efter någon match då de hade sett mig och så fick vi bara kontakt. Så tyckte jag att det lät jätteintressant. Mm. Ja. Och nu går flyttlasset från Trelleborg till Östersund. Ja, precis. Det är långt ifrån varandra, men det blir bra. Mm. Hur långt är kontraktet? 3 år. Mm. 3 år. Berätta lite grann, vem är du? Vad är du för typ av spelare? Jag spelar på, eller jag tycker helst, eller jag vill spela mest på vänsterkanten. Då jag kan driva in mot banan, en mot en, snabb. Ja, typ det. Om man skulle säga då, dina bästa egenskaper, vad är de då? Det är mest en mot en. Avslut. Mittfältare, skolad sådan, men har du spelat som anfallare också tidigare? Ja, jag har spelat släpande forward ibland med landslaget och så, men annars brukar jag spela på kanten. Ja, du har gjort både landskamper på ungdomsnivå, både i USA och för Sverige. Ja, precis. Jag har dubbel medborgarskap, så det går nu i alla fall. Men det här är inte New York, inte? Nej, det är det inte. Vad vet du om Östersund då? Jag har inte jättemycket, jag har inte varit här tidigare. Men jag är nyfiken. Ja. Och det här är omklädningsrummet där du ska få tillbringa de närmaste 3 åren. Ja, det är fint, det är fint. Mm. När flyttar du upp? När jag flyttade hit. När kommer du hit? Så jag kommer stanna här nu. Mm. Jag kom hit igår. Så det är bra. Mm. Och så är du spelklar då till när fönstret öppnar den 17 juli, förstår jag. 17 juli, precis. Mm. Om 2 veckor tror jag. Mm. Ska. Häftigt. Välkommen hit och jättekul att du är här. Och så blir det väl några mål från din sida då? Ja, det hoppas jag. Det hoppas vi på. Mm.